We're not going home! Oh wait, we are going home. Yeah, we are going home. Baby, I got one! Got one, baby! I got hey! One. Fuck! Got one! I got one! We're now... Come on! Watch. Oh shit! Dude, that was right on his head, that shit. Whoa. Got one, baby! Oh no! Yo, TGS hasn't started yet. You hot piece of da har vi bare de intervjuene. Kan du berätta lite om hur dagen har varit då? Vi har spelat lite och det är väl ungefär det har vi tagit ut. Ja, det, hur var Mouse-matchen egentligen? Vi blir ägda alltså. Fan vad bra de är. De har skaffat ett halvsnyggt tjejlag också. Ja, jag vet inte vad de var kanske där, för de var bra de. Jävlar vad bra de är. Jag vet inte. Så jag är inte med killar? Nej, det är sant. Får jag göra det? Kan inte jag få göra med dig? Nej, jag får göra med dig. Han vill ha en intervju faktiskt. Sloppa. Tryck på den och typ. Vi kör nu. Men det kollar inte. Ja, det gör ju inte svenska intervjuer. Han är ingen snygg du gör det där. Tjena, Holly. Holly, vad håller du på med? Ditt mongo. Hur tycker du att andra gruppspelet gick, Holly? Ja, skit då. Over and out. Kan jag få göra med dig då? Så håller vi tillbaka här. Ins ska göra en intervju med DSN här. Hur gick andra gruppspelet då, Holly? Berätta lite om matcherna. Lite dåligt. Så var det lätt. Freebasea lite. Ja, vad sa du? Jag freebasea lite vid kameran. Vad kostar kameran? Den här kameran är av billigare modell. Jag tänker mig att en sån här betingar ett pris av 5-7 tusen. Vi säger 7 tusen. Nej, men nu återgår vi till intervjun här. Spelar du bra med AP då, eller sög du? Andra på matchen. Andra matchen. Du spelade bra på Nuke där, tog många lägen. Ja, men de andra två. Andra just två, förutom Maus skulle det vara. Ja, just det. Vad tycker du om Maus nya tjejlag? Ja, de är duktiga va? De verkar duktiga. Tycker också de verkar duktiga. Här har vi Forrest också. Forrest, vad säger du om dagens tillställning? Forrest? Nej, han vill inte. Här har vi även Nothing där borta. Han är jävligt bra. Nothing, say something! Why? Why not? Ah. Oh, nej, det var ett jävligt tråkigt intervju, men vi nöjer oss med det. Forp, säg något. Hopp. Nu ska vi kolla på MTV mot PGS här. Det kan bli en spännande match. Hopp, hej då.